Vilken fin häst du har du. Ursäkta, sköt du hästjäveln? Vad fan tog hästen vägen? Sköt du den? Vad tog den vägen då? Vad fan gjorde du? Walls, because for some reason I imagine in the future there won't be walls. It's gonna be way better if they can actually get that support. So, solid middle for Pokemon this time around. Vad är din dumma jävla hästjävel? Too bad. Here's the definition of Asså, den här jävla fintesten. Häst, asså, ursäkta mig, dum hästjävel, kan du stanna? Jävla fitt häst. Fan, ingen jävla tama djur här man kan hugga ihjäl med kniv. Jaha, vänta, här var ju stallet. Vad fan är stallet här? Åh, guld! Åh, nice. Åh, men du, det alltså... Det här jävla spelet. Ja, oh god. Det är en snubbe på vägen framför mina två hästar. Oh god. Oh god. Oh god, man. Men gå i fan inte in och sätt dig i vagnen, jävla dåre. Alltså, såg du? Såg ni? Ja, du stod ju stilla och du bara ramlade av. Ja, men... Jaha. Åh, jävlar, snygg. Asså! Och så dog han. Nämen! Men när fick du shoot och jag fan... Då har du länge. Den har jag haft länge. Asså! Kan du träda av hästen ordentligt? Nu är nog jag som har gjort det så här. Nu ser jag kanske. Alltså, de här jävla kråkorna. Snacka buggade. Och så hoppar han av hästen. Jaja. Ja, men vad fan? Men ditt... Alltså, hur fan? Charity Team Trees, we're doing that for... I mean, we're doing it for to save all the animals, which makes perfect sense. I'm sure so much money done. Hej då, jävla bambu på tålen. Du skulle vilja hitta pilbåge. Oh, nice. Och så hoppar han av handlöst från hästjäveln, en jävla idiot. Du är så jävla snabb ändå. Vad fan har du gjort av din häst då? Vadå då? Oh shit. Han säger. Det var inte ditt livsmål att hamna i rullstol. Gud, jag hatar kalkoner. Måste de låta? Alltså, du är så jävla dum i huvudet, din jävla... Ett skott. Gammal. Bra. Alltså, hur många gånger? Alltså... Men... And
sent over their Assassin 3 CPU. Ja, men alltså, hur många gånger kan man ramla av hästen? Öppna luften. Och men, och så. It was fun. It was like a fidget toy. What were you, like, seven? It was in my closet. No one was gonna use it. Okay. Men, vad händer? And just be like, you know? Not sure how I feel about this one. I mean, oh, that jävla spel. Some kind of compliment. When I read or hear "Okay, Boomer," I start to think there might be something special about him. After all, that's what someone called you, impression that I didn't. God, I'm so bad at this. Remember opening these? Got a Cascoon, Felucha, the Mexican wrestler, Binnacle as a reverse, and on the very end, we have our first. Jesus, jävla fucking Christus. Nämen. Vad har vi här då? Ah, ja. Because we are here today for a very special occasion. Yeah, woohoo! It is imperative that we reestablish sanity and supremacy before it is too late. Our numbers are waning, thanks to the fools in Congress and their ludicrous idea. Ursäkta?